Vita huset nästa om 10 minuter här i TV2 efter Rapport 2. I kväll gick startskottet för USA:s nya rymdprogram med destination planeten Mars. Och kväll, men först Landstingsförbundets sparplaner. Idag presenterades en rapport som säger att landstinget måste rationalisera och minska personalstyrkan med 10% på 4 år. Och det innebär att 36 000 jobb försvinner. 16 000 personer fick sluta redan mellan 90 och 91. Hittills i år har 900 personer sagts upp på landstingen. Och uppemot 2 000 till kan sägas upp i höst. Det ser dystert ut. Dels innebär ju lågkonjunkturen att folk tjänar mindre pengar. Och det innebär att de betalar mindre skatt till oss. Och dessutom måste vi öka vårt sparande för att klara pensionerna i framtiden. Landstingsförbundet ska från och med nu se över ekonomin i såna här rapporter 3 gånger per år. Den första rapporten kom idag och visar bland annat att pengarna för pensionsåtaganden till anställda inte räcker om inte besparingar görs. 50 miljarder i eget kapital finns, men pensionsskulden är 49 miljarder. Ett nytt sätt att redovisa framtida pensionsutbetalningar visar ett tydligt dilemma. Det vi nu ser det är ju att sparandet måste öka. Vi har väldigt mycket personer, 40-talister, som kommer att pensioneras längre fram. Och det innebär att våra pensionsutbetalningar kommer att öka mycket kraftigt. Om vi inte sätter av pengar för det nu så innebär det att vi tränger undan verksamhet längre fram. Men det kommer ändå att bli många rationaliseringar och sammanslagningar inom sjukvården. I Norrbottens län till exempel är det redan beslutat att 76 miljoner ska sugas in på sparkontot genom samordning mellan sjukhusen i Kiruna och Gällivare. Om man tänker spara så mycket för Kiruna lasarett, då finns det ingen Kiruna lasarett mer. Då blir det Kiruna vårdcentral. Det är ju det vi missar, det är det vi är rädda för. Men den nya marknadsekonomiska syn som Landstingsförbundet nu lanserar innebär strikt ekonomiskt tänkande. Vi kommer att bli tvungna att koncentrera verksamheten, att också lägga ner klinik och kanske hela sjukhus på ett annat sätt än hittills. Riksbankens marginalränta på 50% ligger kvar och börsen fortsatte idag neråt, en nedgång med 1,7%. Totalt har börsen gått ner med 6% den här veckan. Och ändå hävdar finansminister Ann Wibble att Sveriges politiker visat att det är politikerna och inte marknaden som bestämmer. Och att Sverige därmed kommer att tillhöra Europas elit. Det är ju hela avsikten att Sverige ska få en så stark ekonomisk position att vi hamnar bland de länderna som har en mycket stabil utveckling. Men räntan i Sverige är ju fortfarande hög. Riksbankens marginalränta ligger på 50% än idag. Hur länge kan Sverige leva med sånt här högt ränteläge? Vi kommer att göra det som krävs, och det som nu skulle naturligtvis underlätta det vore en mer dämpad situation i Europa. Hur länge ska de behöva vänta innan det vänder? Jag förstår ju att väldigt många människor är oroliga, och det enda råd som man kan ge det är ju att försöka titta över sina utgifter och se vad man kan kanske avvara åtminstone för stunden. Skatteminister Bo Lundgren sa idag att han på måndag ska utse en grupp jurister som ska bedöma om det är lagligt att bryta löftet om löntagarpengar till allemansfonderna. Det var ju i krispaketet förra helgen som regeringen och Socialdemokraterna kom överens om att den utlovade sparpremien på 1200 kronor inte ska delas ut. Och det var alltså löntagarfondspengarna. Länspolismästare Sven-Åke Hjälmroth säger till Rapport 2 ikväll att han på måndag ska ta upp väktarbolaget Securitas krav på väpnad bevakning av stora värdetransporter. Något som Hjälmroth är positiv till att polisen ställer upp med. Securitas kom med det kravet efter de många grova rån som utförts mot värdetransporter. Nu senast 2 stycken i Stockholm idag. I Saltsjöbaden tvingade 3 pistolbeväpnade rånare ner väktarna på marken och försvann med bankens pengar. Många miljoner enligt flera källor.
I partihallarna i Årsta prejade tre rånare in väktarbilen som just hade hämtat pengar i hallarna. De sköt skarpt med ett avsågat hagelgevär mot bilen och tvingade till sig en värdesäck med några tiotusentals kronor. Båda bilarna tillhörde väktarföretaget Securitas som nu kräver att få beväpna sina väktare. Det innebär inte pistoler utan gevär av olika typer. Ska alla väktare utrustas med det? Nej, de väktare som tjänstgör som värdetransportörer kommer att fortsätta att vara värdetransportörer. Men det, sen behövs det en tredje person antingen i värdetransportfordonet eller i ett fordon efteråt som är den som utför själva skyddet av värdetransporten och våran personal. Så utrikes. Tyskland förbundskansler Helmut Kohl höll idag sitt första förbundsdagstal efter den franska Maastricht-omröstningen. Han ansåg inte att valutasamarbetet ska upphävas för att det rått oro på marknaden de sista veckorna. Och efter ett möte idag lovade Kohl och regeringscheferna från Holland, Belgien, Luxemburg och Grekland att hålla fast vid Maastricht-avtalet. Sydafrikas president de Klerk och ANC-ledaren Mandela ska träffas imorgon förmiddag. Formellt gäller mötet våldet i kåkstäderna, men man väntas även diskutera hur förhandlingarna om övergång till demokrati kan återupptas. Samtidigt släpptes idag 150 politiska fångar i Sydafrika. I Italien protesterade tiotusentals människor idag mot regeringens krispaket här i Turin. Ledde det till bråk mellan demonstranter och polis. Protesterna gäller främst de planerade nedskärningarna inom sjukvården och socialsystemet. Den ryska marinen gav idag statsminister Carl Bildt svar på tal apropå hans uttalande i veckan om att det är ryska ubåtar som den svenska marinen jagar utanför Oxelösund. Att Bildt själv var med under bombardemanget mot den förmodade ubåten visar att han hade ett politiskt syfte med uttalandet, hävdar den ryska marinen som också anser att de svenska hydrofonerna är av låg kvalitet. Den svenska bryggerinäringen oroar sig för att Danmark sänker skatten på öl nästa vecka. Det betyder att ölen i Danmark blir 40% billigare och den billigaste ölen kommer att kosta 2 kronor flaskan. Svenskarna köper dansk öl för ett par hundra miljoner. Men efter prissänkningen kommer ännu fler svenskar åka till Danmark och köpa öl, tror de svenska bryggerierna. Och kräver nu skärpt kontroll i tullen. 6 länder samarbetar om den rymdsond som ikväll sköts upp från Cape Canaveral i USA med destination Mars. Den är en förberedelse för att den amerikanska rymdstyrelsen NASA så småningom ska kunna skicka människor till den röda planeten. 3, 2, 1, and lift off. Här börjar ett nytt rymdäventyr för $831 miljoner. Med datorgrafikens hjälp följer vi Mars Observer på en 11 månaders färd över behändiga 72 miljoner mil till planeten Mars, döpt efter romarnas krigsgud. Där ska den gå in i en bana över polerna och sen under ett Mars-år, 687 dygn, kartlägga mark och väder med instrument som kan urskilja meterstora föremål. Finner man spår av vatten som en gång kan ha funnits där, så kan också liv ha funnits. Men det här är bara första steget, för marskartorna ska sen hjälpa en hel flotta av amerikanska, ryska och franska marsfarkoster under 90-talet och strax efter sekelskiftet. I slutändan hägrar en bemannad amerikansk färd. Och vill ni själva ta er en titt på det fjärran resmålet så syns Mars, en rödaktig stjärna, i oxens stjärnbild på österhimlen nu ikväll. Förutsatt att det är stjärnklart förstås. Och nu är det dags för helgens väder. Imorgon så kommer en kallfront att passera över Norrland och under eftermiddagen och kvällen så rör den sig också söderut över Svealand. Bakom så kommer det vara molnigt i fjällen medan molntäcket spricker upp i övrigt. Över södra Sverige så är det fuktig luft och det kommer vara dimma och dimmoln på de flesta håll, men fram på eftermiddagen så ska det nog vara ganska soligt. Och där solen får titta fram, där blir det också riktigt varmt imorgon. Svalast uppe i fjällkedjan där temperaturen knappast kommer över 10 grader. På
På söndag sen så utbreder sig torrare och lite svalare luft ner över landet. I Tornedalen där blir det ganska molnigt och kanske också lite regn, men i övrigt så ska det nog vara riktigt soligt. Och till sist noterar vi att den svenska rallyföraren Björn Valdegård vann dagens etapp i biltävlingen Paris-Moskva-Peking. De här bilderna som vi ska få se här, ja, är från inre Mongoliet. Och dagens etapp som är den 19:e i detta annorlunda rally som avslutas på söndag. Björn Valdegård som ligger sexa sammanlagt har drygt 8 timmars marginal till ettan, fransmannen Pierre Latigue. Men svensken har ju helgen på sig innan han når målet i Peking. Och med det önskar vi god natt från rapportredaktionen. Jag är hemma nu. Du är hemma. Det här är den nya sporten forssim. På lördag får du veta mer om den. Då handlar det också om den dramatiska klättringen på K2 i Pakistan och mycket annat spännande. På lördag börjar äventyr.